Jag heter Felicia och jag är en snart färdigutbildad UX-designer som älskar skönhet och jag känner mig fräsch både på insidan och utsidan. För att jag vill känna mig trygg och få mina behandlingar utförda av kompetent och välutbildad personal, vilket jag känner att jag får här på My Beauty Clinic. Jag gillar att göra olika typer av ansiktsbehandlingar och dermapen, men jag vill även göra botox och 3D-bryn. Ja, det kommer jag absolut att göra.